Det var... jag kan inte prata ens. Precis efter skottet nu. Jag stod och lockade. Och hände ingenting på en halvtimme. Sluta. Och så var det... ja, hände ingenting på 5 minuter sen. Helt plötsligt. Där borta. Så såg jag en rådjursrygg. Tog sikte på den då. Ser att det är bock. Sen efter ett tag, jag avvaktade med skott i och med att det är massa sly och grejer i vägen. Sen efter ett tag så kommer det fram en get. Och de står bredvid varandra. Sen så går de isär och jag tycker att jag har bra tag på han. Det var inte så långt med avståndsmätaren så jag såg att det var ungefär 100 meter. Vänta lite, men det där gick bra. Han la sig på plats. Det är helt klart den finaste bocken jag har skjutit. Så. Pulsen blev lite extra. Kul. Här är skottplatsen. Massa blod. Utav det jag såg i film, eller från mitt håll, så låg han där, men ja, uppenbarligen så har han ju flyttat på sig lite. Men det är ett väldigt tydligt blodspår, så jag tänker följa efter en bit. Den ligger nog här bara alldeles. Svårt att tänka mig att han... ja, kolla. Här ligger han. I vattnet till och med. Sådär. Här ligger han. 2017 premiärbock. Riktigt fint. Som jag sa, så jag har gjort 2 lockpass. Första utan resultat och det här i sista minut typ, så visar de sig. Och det gick bra. Han gick 10 meter, ja, knappt där från skottplatsen, landade i ett dike. Därför han ser lite blöt ut och så. Men mygget är det, så att... nu tar vi och packar ihop det här.